Så, jag ska visa att den här ekvationen endast har en rot. Så jag undersöker vilka rötter har ekvationen. Och eftersom det är två parenteser multiplicerade med varandra som ska bli lika med 0, så kan jag undersöka när den första parentesen blir 0 och när den andra parentesen blir 0. Så jag har då att x minus 2 ska vara lika med 0. Adderar 2 på båda sidor så får jag att x är lika med 2. Så det där kallar jag min första rot. Och så sen så har jag att 3x minus 6 kan också vara lika med 0. Addera 6 på båda sidor så får jag att 3x är lika med 6. Jag dividerar med 3 på båda sidor så får jag att x är lika med 2. Och båda ger ju då samma lösning. Så x lika med 2 är den enda roten.